ni två har ett hus. Ni skulle ju avlägga full rapport. Vi fick ett litet problem, Skeletor. Ni placerade väl globen under det kungliga slottet? Inte precis, kanske. Himmel fånga oss. Han tog den. Ni är odugliga båda. Nu tar ni och hittar globen och planterar den där det kan växa. Och om ni misslyckas igen kommer jag inte vara så förstående. Så du tog globen ifrån dem? Ja, den är säkert undan gömd i slottet Gråskull. Toppen, hörru. Jo, men tacka inte mig. Tacka He-Man. Det är He-Man jag tackar. Kom in! Adam, din pappa har letat överallt efter dig. Var har du varit någonstans? Jag var ute i några kungliga affärer bara. Du menar privata affärer? Jo, men nu är det bäst att du hör av dig till kungen. Han har en liten överraskning, förstår du. Adam, där är din kusin Jeremy. Wow, sist jag såg dig var du bara en baby. Kul, hörru du. Jeremy kommer att stanna ett tag och jag vill att du tar hand om han medan han är här, Adam. Men snälla far, jag har ju mina kungliga plikter. De får du ta hand om sen. Gör så att Jeremy får roligt. Du har ju stor erfarenhet på det området. Jaha, okej då. Kom igen nu, kusin. Kalla inte mig kusin. Förlåt. Jeremy, det här är vapenmannen. Har du ingen riktigt namn? Mina vänner kallar mig Duncan. Ja, det var inte mycket bättre. Hörru du. Jag heter Orko, kul att ses. Tjena. Om du vill kan jag visa lite trolleri och... Kanske senare. Kolla på de här grejerna. Vad är det här? Var rädd om den, det är min nya jordförvandlare. Vad är den till för? För att göra om steniga områden som man kan odla på dem. Ta och lägg tillbaks den nu, jag har inte ens testat den än. Oroa er inte, jag ska testa den åt dig. Jeremy, du får inte. Ursäkta. Ursäkta, men nu är den redan testad. Unge man, någon borde lära dig hyfs och respekt för andra människors ägodelar. Du och jag kan väl vänta utanför? Ja, ta och gör det, Orko. Okej, Jeremy, du har strulat färdigt här inne. Du, Jeremy, varför var du så elak mot vapenmannen? Jag är trött på att de vuxna förstör allt det roliga. Jag förstår hur du menar, men Adam och vapenmannen är okej. De gillar också ha kul. Gör de? Vi får väl se. Min kusin är en riktig skärmknutte. Jag är orolig, Adam. Pojken kommer orsaka problem. Jag känner det på mig, förstår du? Jag ska hålla ett öga på han. Du behövs på andra områden. Just nu så skulle du ju följa med mig och testa jordförvandlaren. Just det, det förglömde jag. Nu måste jag låta någon annan ta hand om Jeremy. Frågan är om jag får tag på någon barnvakt åt den. Prins Adam, jag håller ett öga på han. Jeremy, nu stannar du hos Ramman ett tag. Och du leker inte med de där maskinerna. De är farliga. Ja visst, okej. Du behöver inte oroa dig. Jag är van vid ungdomar. Mitt i prick. Gör om det. Kom igen nu, inte en gång till. Nu räcker det alltså. Annars säger jag till kungen att du har varit elak mot mig. Farao, jag har inte huvudet som spränger. Okej, klappa till den ordentligt. Det går ju inte, den är för hård. Flytta på den, nu ska vi se hur den här fungerar då. Försök nu igen. Nu är den för mjuk. Jag måste justera den. Försök att skynda dig lite. Jag har en känsla av att Ramman har problem. Jeremy! Var är du? Jeremy! Var är du? Sådan kommer inte tycka om att jag tappar bort pojken. Jeremy!
Hör du, Jeremy? Svara då! Toppen alltså! Det här är vad jag kallar kul alltså! Jeremy! Skalla, hör du! Det där är ingen leksak! Jeremy, du kan sätta ner om du trycker på röda knappen längst ner! Jag har en mycket bättre idé! Ja! Men kan ha gömt loben var som helst. Hur kan Skeletor tro att vi kommer att hitta den? Jag är trött på att ta order av honom. Tyst, Evelyn. Skeletor kan höra allt, förstår du. Vadå då? Glöm inte Triklops. Du och jag har krafter också. Och om vi bara hade... Vad är det där för något? Hjälp! Jag kan inte se, det är för långt bort. Ta och använd avståndsögat då. Pojken vid smakarna och Ramman hänger bakom. Ta reda på vad de håller på med. Okej, då är jag klar. Du, det där är en av våra sledar. Ja! Sätt ner henne! Nu! Okej, okej! Hjälp! Vad nu då? Den har fastnat. Hjälp! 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 Hjälp mig då! Det är Jeremy och Ram. De har problem. Skynda dig, grabben! Ge mig kraften för oss skull! Jag har nu kraften! Vi kommer att krascha! Vad håller han på mig här ute? Vi tar reda på det. Sätt ner oss bakom klipporna. Wow, He-Man! Jag trodde aldrig att jag skulle få se dig, förstår du? Vad är det som har hänt här? Prins Adam skulle se Jeremy. Beslöt han skulle på lite nöjestrep. Varför det för? Jag tyckte det var kul. Någon kunde ha skadats. Det är inte vad jag tycker är kul. Men du räddade oss. Det händer ju inget. Jo, men en dag kommer du orsaka något som ingen kommer att kunna ordna upp. Kan du se dem? Jag ser dem genom gamla visionen. De är alldeles bakom klipporna. Vi höll på att testa en ny maskin, förstår du. När vi är klara så tar vi med dig tillbaks. Men du får stanna på ditt rum resten av dagen. Men Ada sa att jag kunde gå till marknaden på torget. Och när Adam får höra vad du har gjort garanterar jag att han håller med, He-Man. Hör du, vem är pojken? Har jag ingen aning om, men jag känner att han är mycket svag. Vi kommer kanske kunna använda honom. Ja, men nu tror jag nog att det ska fungera här. Nu vrider jag bara lite på den här. Perfekt. Nu tar vi med oss det här till mitt laboratorium. Om jag har rätt så är det här perfekt att odla med. Kom nu, He-Man har ju inte alls globen. Glöm globen, treöga. Den här nya uppfinningen är värd mycket mer, förstår. Och vad skulle du göra med maskinen? Vi kommer kunna rasera gråskuldsmurar. Så att Skeletor kan komma in, menar du? Inte Skeletor, vi. Sen kommer du och jag få all makt istället. Ja visst, naturligtvis. Kom så tar vi den nu. Vänta. Varför det? Därför då måste vi slåss mot He-Man. Hur ska vi få tag på den? Vi behöver inte få tag på den. Jag tror den där pojken kommer hämta den åt oss. Det här är orättvist. Du sa att jag skulle få gå på marknaden. Du lovade att inte hålla på med maskinerna. Jag vill ju bara lite kul, ju. Jo, men det du tycker är kul kan vara farligt för andra. Och för dig själv. Jag kan ta hand om mig själv. Jag behöver inte någon dadda, du. Ja, så idag behövde du det. Duncan, får jag prata med han ensam en stund? Jo då, varsågod bara. Så du behöver inte någons hjälp, säger du? Just det. Det gör jag. Jag behöver hjälpa människor som bryr sig om mig. Det gör alla.
Jag lovar att He-Man inte behöver någon annans hjälp. Där har du fel. Vad vet du om det? Jo, för jag känner He-Man bättre än du tror. Även om du kunde ta hand om dig själv. Hur skulle du kunna känna om något du gjorde skulle skada någon annan? Kanske döda någon. Tänk på det. Jo, men att gå på marknaden kommer ju inte skada någon. Ja, du får väl pröva magnetbumerangen då. Bara du lägger av och tjata. Försök att träffa målet där uppe nu. Jag vill behålla den här. Du har ju inte tillräckligt med pengar, sa jag. Men det här kanske räcker. Jodå. Nu tillhör magnetbumerangen dig, min vän. Jo, ett ögonblick, unge man. Jag betalade för den där. Och du kan behålla den om du hjälper mig att skoja med någon. Vem då? En mycket gammal vän, vapenmannen. Den surbullen. Jaha, då ställer jag upp. Bra. Det finns en liten låda med sprakande ljus i hans laboratorium. Ja, hans stenkrossare. Kan du hämta den åt mig? Och då får jag behålla den, bumerangen. Okej, jag hoppas att det kommer bli roligt. Det roliga får He-Man stå för och hela Eternia. Du ska åka hem imorgon, Jeremy. Har du haft roligt hos oss? Ja, det har väl varit okej. Ers majestät, Adam, stenkrossaren, det är någon som har stulit den. Den som var till nytta för oss allihopa. Vem kan ha tagit den? Det har jag ingen aning om. Om inte... Vilket är det hårdaste materialet på planeten? Murarna runt Gråskull. Jag förstår inte. Varför är allihopa så upprörda? Skelett och skrigare kan använda stenkrossaren för att ta sig in i Gråskull. Om så skedde, skulle hela Eternia falla offer för de onda makterna. Betyder det att folk skulle bli skadade och till och med dödas? Jeremy, känner du till någonting om det här? På sätt och vis. Det här är allvarligt. Berätta vad du vet på en gång. Jag tog krossen, förstår du. En kvinna bad mig göra det. En kvinna? Du, jag lovar att hon var Evil Lynn. Hon sa att det bara var ett skämt. Hon köpte bumerangen åt mig. Du gjorde ett gravt misstag, unge man. Vapenman, anropa kapten Tila omedelbart. Eternias enda hopp är att He-Man på något sätt får reda på det här. Skynda dig! Ge mig kraften, Gråskull! Jag har nu kraften! Jag ska rätta till det jag har gjort. Du hade rätt. Jeremy är ett problem. Ja, du förstår. Jag tror han mådde dåligt. Han kanske lärde sig något av det. Vi får hoppas att han inte lärde sig för sent. Så fort jag har ställt in den här ordentligt smular vi sönder Gråskulls murar och stiger in i vårt nya hem. Uppmärksamhet, sensorerna avläser växande glob i närheten. Jaså, det var där som He-Man gömde globen. Under slottet Gråskull. Aktivera den. Den kommer att fortsätta växa tills vi stoppar den. Och det kommer inte att bli förrän den har raserat slottsmurarna från insidan. Och nu försvaga murarna. Jag känner fara. En fiende attackerar slottet. Där är Evil Lynn. Håller på att spricka. Det är för mäktigt för min magi. Nu är det slut på roliga, Evil Lynn.
Fort! Spring! He-Man, håll ut! Titta, käftporten är öppen. Gråskull är vårt nu, mina vänner. Och He-Man är inte längre något problem. He-Man, du är skadad. Jeremy, hämta maskinen åt mig. Stoppa pojken. Hjälp! Ta och använd bumerangen för att få tag på maskinen, nu! Hallå! Bara kan få den att ge motsatt effekt. Sådär ja. Och nu är det din tur, Evelyn. Nu är det slut på leken. Ja, ta och sätt ner mig. Tusan, du ska sätta ner oss. Duncan, nu får du ta hand om dem. Med största nöje. Amen. Fort, spring in! Slottet Gråskull är i fara! Det går inte att stoppa med trolldom, bara din enorma styrka kan! Skjut, He-Man! Du måste ju jobba så hårt du kan! Trollkvinna, kan du få upp mig till fönstret där? Ah, tack för åkturen! Då har vi fått en ny satellit på himlen nu. Innan jag åker så vill jag att allihopa ska veta att jag är ledsen för vad jag gjorde. Jo, men vi gör alla misstag, Jeremy. Och du har åtminstone lärt dig något av vad du gjorde. Ja, inte bara det. Men du är ganska duktig på den där bumerangen. Tack så mycket. Men det var du som kom på det. Jag är glad över att du var där. Och He-Man var glad att du och Duncan var där och hjälpte honom. Och det tror jag. Så han sa så. Ja, vi kan väl säga att jag är ganska säker på det. Då så. Hej då allihop. Jag kommer aldrig glömma det här. Och jag ska aldrig glömma att lyssna på människorna som bryr sig om mig. Hörå, Jeremy. Du glömde bumerangen. Gork, du får inte kasta bort den! Oj, förlåt, men varför fick jag inte kasta den? Därför alltså. Jag förstår vad du menar. Jag ses, lägg av! Försvinn, sluta nu! Hjälp, hålla vapenmannen! Jo du Orko, Jeremy ändrade verkligen på sig. Just det, han var ganska svinig ett tag. Han vill väl bara att folk skulle uppmärksamma honom. Men det är väl inget bra om folk inte gillar vad de ser. Nej, just det. Det bästa sättet att få uppmärksamhet är att inte be om den. Om man är trevlig och hjälper till, lägger folk inte bara märke till en. De tycker om en också. Nu tänker jag vara trevlig och göra något. Vadå då? Jag tänker säga hej då.